Just nu så är jag på väg att hämta en legend i kristenheten, Ulf Kristiansson. Han är ju känd då ifrån framförallt det kristna hårdrocksbandet Jerusalem. Vi ska plocka upp honom här, han ska få berätta lite om sitt liv. Så ska bli spännande. I det här programmet får du vara med på en resa i människors liv. Genom att ta våra gäster och köra en sväng i spännande bilar så söker vi efter vändpunkten och bränslet som får människor att gå de där extra milen. Jag heter Per Åkvist. Det här är I framsätet. Nu kör vi! Uffe, gott att se dig. Samma. Välkommen till Frista. Tack så mycket. Varsågod och sätt dig i framsätet. Du vet, det här är en gammal raritet. Den är ifrån 41, så att den är exakt 80 år gammal. Lite äldre än dig. Ja, lite. Ja, den här gamla rariteten är en Ford pickup från 1941. Under huven sitter en V8 sidventilare på 90 hästkrafter. Och den ger alltså ett sånt där riktigt gott, dovt, mörkt, mullrande ljud. Det här var alltså den sista nya bil som kom ut ifrån Ford under andra världskriget. Men den här bilen, alltså hela känslan är gammaldags amerikansk Midwest farmarkultur. När du vrider om nyckeln och trycker på startknappen så är det lätt att känna nostalgin och drömma sig bort på flaket fullt med höbalar redo att köras ut till kreaturen. Ulf Kristiansson. Ja. Ja, direkt tänker man ju på Jerusalem då, va? Kristna rockbandet. Ja, det är nog inte alla som gör, men jag tror det är ganska vanligt, ja. Tror. Men det kallar mig Uffe. Oftast någon som är mig nära. Annars är Ulf Kristiansson. Bor i Göteborg. Har 5 barn. 1 fru. Spelar rock and roll. När jag var 12-13 år så började jag spela. Jag var väl till och med innan dess så var jag otroligt fascinerad av populärmusik. På den tiden var det ju, då får vi gå tillbaks bra, alltså Siw Malmkvist och sånt där. Det var det som fanns. Jag var ju inte alls troende eller så. Jag trodde på Gud, det har jag nog gjort. Det gjorde de flesta människor också på den tiden. Det fanns med liksom, även om man nu inte levde i närheten av. Jag spelade ju många band under den första perioden. Jag hade ingen annan önskan än att bli rockstjärna. Det hade du även innan du var kristen alltså? Ja, det var det jag nog ännu mer då. Det var ju mitt mål. Så när jag kom in i kyrkan då, det var ju missionskyrkan i Sävedalen, därför att min mamma hade fått kontakter där. Mamma hade varit Svenska kyrkan i många år, men hade väl inte upplevt att hon fick vad hon behövde då och ville ha. Så att hon träffade ett äldre par som hade en söndagsskola där för missionskyrkan i Partille, och där blev hon sedermera omvänd. Och sen började hon ju be för oss. Alltså jag var ju den värsta gangsten av dem vi hade hemma då. Det var jag. Så det var många saker som jag tror jag hindrades från att hamna i faktiskt. Genom henne. Knarket och så. Jag kommer ihåg när jag prövade knark första gången. Det var ju... Jag rökte hasch då och jag tyckte bara det smakade illa. Jag fick ingen kick, ingenting på det. Medan min kompis han höll på med det hela tiden, men jag bara fick inte det.
Men du, om vi ska snacka lite om Jerusalem, hur kom Jerusalem upp då? Jerusalem kom ju till genom att jag blev frälst. Det var ju det som gjorde att Jerusalem kom till. För jag hade inte någon tanke på någon sån här saker. Det var bara ett behov av att få berätta vad jag hade upplevt. Det var ju det. Så jag letade ju med ljus och lykta för att hitta musiker i kyrkan då. Som kunde spela liksom med den attityden, och det var verkligen inte som växte på träd, kan jag säga. De var ju väldigt fostrade i att vara tysta och spela väldigt tyst och allt det där. Det låg ju som en matta över allting. Hela frikyrkan var ju på det sättet. Ja, det kan jag säga att det var. Ja. Så att när vi kom, det var ju fullständigt, det var ju en riktig chock. Men då kommer du som ganska nyfrälst då, menar du, eller? Ja, det var ju det som var fördelen, för jag hade inga rötter i frikyrkan. Jag hade inte vuxit i det, så jag hade inte lärt mig den här timida, om du förstår, menar, det här sättet att vara. Och därför så, det var nog det som gjorde att jag tänkte inte på, jag kan ju reflektera nu, men jag tänkte ju inte på att det här får man inte göra. Jag tycker det låter så gött, va? För att du har så mycket måsten och du får inte, och du är så här i kyrkan idag. Ja. Det låter så gött. Jerusalem har funnits sedan 1975, tror jag. Det var en liten skak i början, men 76 tror jag vi var igång. Hur reagerar Frikyrkosverige när ni kom på? Jag tror att texterna var nog ingenting jag upplevde. Det var mera då det långa håret och det höga ljudet och lamporna och bomber och granater och allt vad det var. Och att vi då var från djävulen och att vi maskopi med Satan och allt vad det var. Allt det där. Allt och det var de yttre grejerna då, menar du? Ja, det var de yttre tingen då. Det var saker som hur vi såg ut. Men jag såg det här som nödvändigt, alltså att om vi överhuvudtaget skulle vara då ett rockband, får vi ju se ut som ett rockband. Det tyckte jag, det hade jag hade inga samvetskvaler och upplevde det. Det kan vara över helt andra saker i så fall. Och jag ville berätta om min tro. Och det var det, då gjorde jag låta som berättade om min tro. Jag hade ju ingen tanke på att detta är min kallelse. Jag hade ju inte ens det ordet i mig. Utan jag tänkte, detta måste jag göra nu. Och när vi gjorde det så märkte jag att det här är ju roligt. Det här är ju något jag vill göra. Jag såg potentialen i att använda det redskapet, den musiken, för att komma utanför lägret, om man säger så. Och det öppnade också väldigt mycket. Vi spelade ju på allt som fanns. Vi spelade ju på skolor, vi spelade i kyrkor, vi spelade fritidsgårdar. Det var det området där vi höll på. Visst drog du iväg på lite turnéer runt om i världen också? Så det blev ju att det öppnade upp sig för oss först i Skandinavien. Sen så kom ju Europa, Tyskland var ju väldigt mycket, Schweiz också, Frankrike. I den vevan kom England, där var vi ju på Green Belt Festival, och där det var väl där vi egentligen tog ett steg framåt och blev sen kontrakterade i USA. Jag åkte ju över till Amerika och bodde där i nästan 3 år. Jag hade inte tänkt att komma hem igen. Alltså besöka och så kan man göra, men jag hade tänkt att flytta hem. Men det blev så. Och vi kände att vi ska nog hem ändå. Vi hade barnen och barnbarn och allt som var här. Och när jag kom hem så var ju det en väldigt liv här. Det var ju med Knutby. Och jag tänkte liksom, jag kommer hem i den och jag kände, det var inte frågan i sig som var, utan jag kände det sättet som vi behandlar varandra och människor som kanske inte tycker likadant som oss och så vidare. Hur vi slår ner på folk, hur vi avrättar människor till och med. Menar, bara för att de inte tycker som jag. Och jag tycker väl Sverige är en av de värsta länderna när det gäller detta. Och jag reagerar oerhört på det. Ja, det var väldigt tufft att komma hem igen. Jag blev
väldigt arg på Gud. Alltså, jag tänkte, vad ska jag här göra liksom? Jag har ju nöd för vårt land. Mm. Jag menar på att vi har ingen kyrka kvar snart om vi inte återgår. Jag talar inte om hela den här lagiska kristendomen och det där. Den har man ju gått i, men återgår ändå till att stå fast vid saker som Gud faktiskt sagt. Och man kan göra det på ett sätt så att det ändå är man har respekt för människor. Det, alltså det, jag vill inte förklara det, för det är väldigt lätt att göra det om man bara har rätt hjärta. Och bön och fasta bryter ner dig, det hårda i dig, och för dig in på en plats där du inte har varit tidigare. Så var det för mig. Och det är som med de människor vi har haft, man blir förvandlad. Jag har tre frågor som jag brukar, eller frågor eller påståenden som jag gör med alla mina gäster. Om du kunde gå tillbaka till du var en liten pojk med all den erfarenhet du har idag och ge dig själv ett riktigt gott råd på framtiden, vad skulle det rådet vara? Det finns ju rätt många råd, men bry dig inte så mycket om vad folk tycker. Jag tror det är ett väldigt bra råd. Men det är inte lätt att följa när man är liten, så att jag... Ja. När man är liten måste man ha mentorer och faderskap, fäder. Ja. Så att det... Men ändå med en livserfarenhet så ger du dig själv det rådet. Det skulle jag göra. Ja. När du börjar gå vidare i ditt liv, och du har ju gått igenom både ups and downs, va? Människor som finns runt omkring. Kan du ge ett råd till dem? Vad skulle de göra för att hjälpa dig eller supporta dig så bra som möjligt? Eller en annan person som dig? Jag tror att man måste själv vara en person som gör det här som man ska göra då, som jag tror att jag ska göra. Om man gör det, då får jag människor med mig. Just det. Mm. Bra. Då behöver jag inte bekymra så mycket över. Jag behöver egentligen bekymra över någonting. Nej, men då kommer de in automatiskt. Ja, det gör de. Mm. Kanon. Och vi har människor som kanske då tittat på programmet här, va? Och identifiera sig med Ulf Kristiansson. Mm. Jag är ju en Ulf i en annan tappning. Mm. Har du ett gott råd till den personen? Om du verkligen, det här läste jag faktiskt en grej väldigt cool som Johnny Cash sa. Att om du verkligen vill ha reda på sanningen, då kommer du att hamna hos Jesus. Och jag tror att det är väldigt rätt. Därför att där är det, han är sanningen. Mm. Som någon vill ta emot honom, så måste det ändå ha funnits en viss medvetenhet i mitt liv. För annars får vi mycket människor, jag måste ändå säga detta, får vi människor som bara hänger på. Och det är inte det Gud vill. Han vill ha lärjungar, han vill ha människor som bestämmer sig. Men om du har bestämt dig för, som jag säger då, att jag vill följa honom nu, då är det inte svårt. Då räcker det bara att säga, Jesus, jag vill det. Jag hänger på nu. Jag ger upp, jag kapitulerar. Jag lägger saker bakom mig som jag har suttit fast i. Jag ber att du hjälper mig nu. När du ber den här lilla enkla bönen, ja, då börjar någonting helt nytt i ditt liv. Det är viktigt att du lär känna Gud. Om du inte har en bibel så vill jag ge dig en. Gå online på himlentv7.se/Jesus. Nästa vecka är jag tillbaka med en ny och spännande gäst. Häng med!